Idag kommer jag att göra en, alltså jag känner typ så här en sminkning som jag gör när jag ska, alltså inte till jobbet men typ till stan. Alltså jag ska sminka mig lite fint, men inte för fint, alltså så här inget speciellt, men all day glam kan man säga. Everyday glam. Alla dagars fina tider. Jag vet inte. Så vi sätter igång. Till primer kommer jag att använda Smashbox Primer Oil. Den här tycker jag om för att det blir en väldigt fin dewy finish. Och den är liksom, man behöver inte ha så full täckning tycker jag, på en sån här daily basis. Alltså då tycker jag att det kan se ut som hud. Jag vet inte, jag tycker om att se fräsch ut. Nej men alltså, se, alltså inte matt. Alltså jag orkar inte se matt ut längre, som jag sagt i en annan video. Nej men då tar jag också då Makeup Forever Ultra HD Stick i 1, 2, 3, nummer 23. Så kan vi använda då en borste, en sån här från Wish. Fått frågor vad den är ifrån, och som sagt Wish. Så jag skulle gå in och titta så här, där jag hade, sidan där du köpt den. Och de bara, ah det här, alltså de sa någonting att det var olagligt eller något. Vi tar lite fixplats. Spraya på. Men det skulle jag inte gjort. Det här är ju vatten. Och jag har satt olja på mitt ansikte. Okej, vi försöker få bort så mycket som möjligt. Oh, ja. Det är nog lugnt. Och förlåt att jag är, alltså jag är lite sjuk. Så jag, min röst är lite, nu låter ju inte som världens fräschaste människa just nu. Men alltså grejen är, jag har ju norra Europas sämsta immunförsvar, måste jag faktiskt säga. Alltså det är jättekonstigt. Men jag blir sjuk, alltså hela tiden. Och jag förstår verkligen inte vad jag gör. Eller vad jag inte gör. Jag gissar för att nu tränar jag inte lika mycket som jag brukar. För att min fot är fuckad. Så jag tror absolut att det kan vara därför. Med det sagt sätter vi på lite Maybelline Fit Me Concealer i medium. Oh no, I don't have my beauty blender. Be right back. Okej, okay, nu kan det vara så att det här torkar lite. Men vi tar beautyblenden och duttar i, alltså snabbt. Jag får bara lägga på lite mer. Vi sätter även på ögonlocken. Sen ska vi använda lite cream contour, NYX Wonderstick. Så använder jag ljusa sidan. Där jag vill highlighta. Alltså få det lite skimrigt. De höga punkterna. Och sen tar jag den mörka. Och sen använder vi mitt RCMA-puder för att sätta det här. Se att jag har hamnat lite i mina linjer. Det gör man så.
Och sen här. Och sen tar min borste och bara tar bort allt överflödigt puder. Alltså, förlåt mig, men titta på det här. Ser du min näsa? Alltså, det är helt sjukt. Alltså, vad har hänt? Jag är rädd för att det är det här som orsakat det. Alltså, man ska ju inte göra så här, men jag har inget val. Än att sätta på lite mer mascara, eller mer concealer. Jag tar nog en borste och sätter det på näsan. Och typ resten av mitt ansikte. Måste vara jätteviktig. Som vanligt till ögonbryn kommer jag använda Anastasia Deep Brow i färgen Talk. Ta mig. Så då är ögonbrynen klara och då ska vi börja med ögonen. Då använder jag min bronzer. Här är då MAC Gimme Sun och då sätter den en MAC crease. Och här kan man ta ganska mycket. Alltså, 'cause it looks pretty. It really does. Eller hur? Alltså ja, bronsen är verkligen den perfekta färgen att börja med. Tar jag min Sleek så här ser den ut. Very pretty. Så tar jag den färgen, den är så orange guldig, och sätter den på locket. Jag älskar den här lilla minipaletten. Och det gör jag för att den är så himla billig. Och de här färgerna är så sjukt pigmenterade. Så. Och sen ska vi göra en liten vinge. Jag ska bara hämta den. Och som liner, eller till liner, kommer jag använda Swing by the Balm. Så, då har vi gjort mascara och liner. Jag kommer inte sätta mascara på nederfransraden, men jag kanske sätter lite gnidan där. Så typ så. Då ska vi göra contour. Då tar vi Shine Light Palette som vanligt i den färgen. Och sen till bronzer så tar vi då Give Me Sun av MAC. Och sen för att rensa upp det här lite och sen kanske ljusa upp lite här, så använder vi
den gula färgen. Till highlight använder jag Laura Mercier i färgen Indiscretion. Oh! Och den här använder jag för att den är inte så... Alltså jag tycker inte att den är så pigmenterad. Ja. Så den ger liksom tillräckligt för en sån highlight man ska ha liksom on daily basis, tycker jag. Och så tar vi med lite mindre borste. Sätter det här inne. Till läpparna använder jag Worm av MAC. Sen sätter jag på Velvet Teddy. Och sen sätter jag lite mist bara i mitten. Sen sätter vi på Fix Plus. Så här blir slutresultatet. Det är väldigt lätt sminkning. Man gör ju inte så mycket på ögonen. Det är liksom två skuggor, en liner. Och det är det som själva grejen med den här sminkningen, att det ska gå att göra snabbt. Så ja. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi nästa.